Och så tänkte jag att en repstege blir väl lite coolt. Idag så får vi prata om vad vi vill. Och jag har inget att säga. Jo, en sak kan jag säga. Och det är det här. Alltså nu syns nog inte det. Men jag, man måste ju klaga liksom. Det är min grej. Jag har förfrusit läpparna. Så det är en röd kant här, runt hela. Och sen så bara, helt vitt. Alltså det blir lite bättre idag. Men det kommer bli narigt och äckligt sen. Och det gillar jag inte så mycket. Kanske skulle förklara det här med repstegen för er som inte vet. Jag gjorde om i mitt rum lite grann. Och då ville jag gärna ha någonting på väggen som skulle vara lite snyggt så här. Och så tänkte jag att en repstege blir väl lite coolt. Och så på repstegen så ska man kunna hänga typ så här klänningar, knyta fast rosetter och lite skor och sådär. Så i julklapp så fick jag en repstege av min pappa. Och idag har vi hängt upp den. Du kan få börja med att se hur det går. Hur jag har tänkt. Hur har du tänkt? Jo, nu har jag kommit på att tror du inte att det tuffaste blir att hänga den i taket faktiskt? Det är ju repsteget. Idag för att Simon Norrsbergen börjar vlogga igen. Och jag är jätteglad över det. Alltså, nu har ni fått se min repstege. Och ni har sett mig dansa. Och ni har sett min pappa. Och då tror jag att det kanske inte finns så mycket kvar att säga. Puss på er! Eller ni kanske inte vill ha mina pussar för att jag har så nariga läppar. Men ändå, ni får virtuella pussar. Klara, vi ses imorgon.